men då hälsar vi er hjärtligt välkomna till Borås Arena idag. Och så lämnar jag ordet som vanligt till Bosse Johansson. Välkomna hit allesammans. Kul att se att det är så jättemånga här. Det är ju ett speciellt år, 2013. Jag har ju sagt det tidigare och det känns väldigt spännande. Vi går in i året som regerande mästare och vi har också ett väldigt spännande Europa-spel till sommaren. Vi ska försöka kvala till Champions League. Och vi är då överens med Celtic att låna Mohamed Wangura under 2013. Så välkommen, Mohamed. Och vi har ju redan innan en stark trupp. Vi har många bra spelare i Elfsborg. Och vi har nu då Emil Mohammeds ankomst också förstärkt. Varje lagdel också med Tom Söderberg från Häcken, Henning Hauger från Hannover och Mohammed från Celtic. Jag får också säga det att vi har ju ett väldigt bra stöd från näringslivet i Borås och Sjuhärad. Det har vi haft genom åren på ett väldigt bra sätt och det har vi även nu under 2013. Vilket möjliggör för oss att fortsätta den här resan som vi ska försöka skapa glädje. Man får ju komma ihåg det att fotboll och allsvenskan, det är ju till för att ha kul. Och det känns väldigt roligt att kunna presentera Mohamed. Stefan. Ja. Nej, Bosse har sagt allt. Vi är överens med Celtic om ett lån säsongen ut. Ansluter. Åker hem i lugn och ro imorgon och fixar lite grejer i Glasgow. Och sen återkommer och ansluter fullt ut 1 februari. Känns väldigt bra. Vi vill ju göra vår trupp så konkurrenskraftig som möjligt för alla utmaningar 2013. Så Jörgen och Peter känns som de har en trupp nu som kan klara alla våra utmaningar. Kontrakten med Celtic har varit fin och bra. Men framförallt intensiv sista 2 veckorna då. Det öppnades upp den här möjligheten att kunna få Mohamed till oss. Det finns ju vissa kopplingar med Värnamo som inte alls är långt härifrån. Och lite andra kopplingar också med förbundskaptenen John Murray som känner Mohamed och övrigt. Men känns väldigt bra på alla sätt. Mohamed är en kille som absolut kommer passa in i Borås och Elfsborg. Så också ett stort välkommen. Idag har vi tröja med oss och vi har kunnat bestämma nummer. Det har vi inte alltid gjort, men det blev ett val på ett gammalt skytteliga nummer och det kanske passar bra. Så jag säger också välkommen Mohamed. Big welcome. Han förstår svenska och han kommer kunna prata det också. Men han får nummer 18 med godkännande av Fredrik Berglund. Jag är övertygad om att han kommer vara betydligt bättre än Fredrik var. I alla fall sista år. Och också mål. Så. Big welcome. Jörgen. You can sit at us. Mo, very welcome. Först vill jag bara säga, som tränare då, fantastiskt bra jobb av Stefan och Bosse att fixa till det här. Känns jättebra. Känns väldigt bra att få in Mohamed i truppen som ytterligare en pusselbit i vårt lag. Kände väl förra säsongen under den här perioden när vi var ute och spelade i Europa då. Att vi skar ju ganska hårt i truppen förra året i numerären. Och vi kände kanske att när vi spelade de här Europamatcherna förra året så kände vi kanske att vi hade någon spelare för lite då. Kände väl inför den här säsongen med tanke på, som Bosse nämnde här, vi har döpt lite möjligheternas år. Med Champions League-kval. Så möjligheter som alla vet vad det innebär, att skulle vi kunna få till ytterligare egenskap och kvalitet utöver alla de duktiga spelarna som redan har, så känner vi att det hade varit bra med tanke på alla utmaningar som vi står inför. Och när det dök upp möjligheten då med Bangura här, så kändes det klockrent att tillföra ytterligare en pusselbit med hans kvaliteter som spelare och
erfarenhet och även som person då. Så att fantastiskt bra. Kommer bli ett härligt år. Det känns nästan som det ser premiär idag. Som sagt, vi står inför ett underbart år, tuff utmaning. Svår uppgift men fantastiskt inspirerande, och det ska bli väldigt väldigt kul och köra igång. Nästan så att man är sugen på att vi skulle spela en fight ikväll redan. Men vi får väl hålla oss någon vecka till i alla fall. Så, very welcome, one more time. Nice to see you. Yeah. Actually, it's like a surprise to me that it's Elfsborg contact Celtic directly, and I spoke with Stefan yesterday in the evening. Does he know how it's happened? Actually, to be honest, because I go to training and speak with Gaffer, and he has to tell me like, okay, he has to join Elfsborg, they meet with everything. We're not gonna have a playing time, so for me to save my career, I think guys do it, because it's good for me, you know? I know it's like, it's a lot of talks and different things going on, but you know, it's my job. So I'm a professional player. This is part of my job. I know it's hard somehow, because honestly, I have Eriko in my heart, you know? If it's the way, I would choose Eriko, but this is football, and this is part of my job, because Eriko is a good team, fans, brilliant, everyone nice to me. But find myself somewhere, and for me to save my career, as I say once more, sit for 6 months, don't play, is not good for me. I love play, so, and come to Elfsborg, have a big competition, Champions playoff. Big ambition the team have. Brilliant team, because I can't say so much, but you can see their passion. Like, they really want to do something. Bought me in the squad to add more force in the squad. Work with the team, work very hard. Work with the manager. Work with everyone, the staff, with the players. That's why I'm here and give my best. First time, put on the shirt, please. It's nice with pink. I like me to start there. Take it off. No, no. Stian, get envy. Det är inte denna stor. Fight you know what? Ja, Stefan, Mohamed Bangura till Elfsborg, som en bomb slog den ner idag. Det gjorde det, ja. Ja, jag förstår det. Det var ju... Hur har ni lyckats hålla det så hemligt? Nej, nu vet ju man vilka man inte ska prata med. Kanske. Nej, men det har väl varit en viktig del i arbetet, att det kanske inte skulle vara viktigt att hålla det inom en liten krets och jobba fort och snabbt för att det skulle gå vägen. Och Det lyckades ju bra. Ja, till och med för Bangura själv. Han hade 2 dagar på sig att bestämma sig. Eller han fick reda på det för 2 dagar sedan. Ja, kanske inte riktigt var så i och för sig, men det var snabba puckar. Det var det.
Stefan, hur bär du dig åt? Du har alltid bra kontakter. Du har med Hannover och nu med Celtic och när Lasse Nilsson gick från Holland. Du måste ha en särdeles bra kontakt med de andra sportcheferna. Ja, nu var ju det ordförande i och för sig, men nej, jag vet inte. Det är klart, fotbollen är väl någonstans... Det är mycket pengar och man pratar om, men det finns väl något som heter relationer också. Ja, du säger ordförande, men visst är du inblandad själv i det mycket, ganska mycket, va? Jag tänkte att det var ordförande i Celtic, tänkte jag. Jaha, okej. Ja. Nej, men jag vet inte. Det är klart, vi har väl en... haft möjlighet, nu beror ju vilket läge det är, vilken konkurrens och sådär, men man kan väl konstatera att det lyckas den här gången, och då är det väl mycket, förutom att man, vi har möjlighet att erbjuda en ekonomi på ett sätt som vi inte har gjort innan. Mm. Och i Celtics fall så var de väldigt, ja, de tyckte det blev en bra lösning för alla att han blev utlånad ett år till, och då lyckades vi lösa det. Ja, Jörgen, vad betyder detta nu att ha med Mohamed i truppen? Det betyder att vi får ytterligare en pusselbit i våran trupp med kvaliteter och egenskaper i spelargruppen som vi kan jobba med. Vi tänker på hela säsongen med turneringar, Champions League och mycket annat. Ja, förhoppningsvis blev det mycket matcher i år, några fler än förra året, och då kände vi att behovet att ytterligare förstärka med en spelare. Vi kände det förra hösten när vi spelade i Europa, att vi kanske hade någon spelare för lite och att vi behövt ytterligare en spelare, och då var det viktigt att det var rätt egenskaper som skulle tillföras i truppen, och det känner vi att Mohamed har. Hur är stämningen i truppen nu? Det måste vara på topp. Det är väldigt bra. Vi hade ju ett väldigt lyckat läger i Idrefjäll här för en vecka sedan som svetsade samma gänget ytterligare, och då var vi väldigt mycket skratt och garv och så vidare. Sen är vi nu in i en tuff träningsperiod. Kanske den här veckan är kanske den tuffaste på hela året, så att gubbarna somnar nog rätt så väl när de kommer hem på kvällarna. Hur lång tid tog det, Jörgen, innan de skakade av sig segern och svenska mästartiteln? Ja, det var nog ganska många fester. Sjuhandsbygden är väldigt skickliga på party, kan man säga. Så att det var nog både 3 och 4 fester, tror jag. Men det var alla väl unt. Så att det är 3-4 januari där när vi körde igång. 7 kanske det var till och med förresten. Då var det fokus på träning igen. Men fram tills dess så var det nog många party. Hur är upplägget med Bangura? Stannar han hela året eller hur blir det? Han är utlånad från Celtic till Elfsborg hela 2013. Han har suttit på, fått vidat lite grann. Vad betyder det? Tror du, har han tappat lite grann, eller är han på G? Han känner sig sugen, eller vad tror du? Ja, det är klart. Nu har han inte spelat jättemycket de sista månaderna i Celtic. Sen han gick tillbaka från AIK då till Celtic. Men vi har ju ett antal månaders försäsongsträning och träningsmatcher kvar innan vi ska in i hetluften, så att det känns bra, det är vi inte oroliga för. Det är angenäma problem du har. Ja, det är alltså så det ska ju vara. Det är viktigt att vi har en bra sund konkurrenssituation, och det känns som att vi har en bra konkurrens, men framförallt är det intressant för mig som tränare att vi spelar med olika egenskaper som kompletterar varandra, som gör att truppen som sådan blir så slagkraftig som möjligt, för det är inte en startelva som vinner en serie, utan det är en trupp, ett omklädningsrum som vinner en serie. Det är det jag tänker på också, när man tar hit spelare, känner du då att de måste passa in i, så att säga, i truppen? Ja, det är jätteviktigt. Människoegenskaperna, karaktärens dragen är jätteviktiga, och det var viktigt. Vi har väldigt kul tillsammans i Elfsborg. Mohamed är en väldigt glad person och mycket skratt, och det var viktigt att han har de egenskaperna. Hade han inte haft det så tror jag inte att han har suttit här idag. Lycka till, Jörgen. Tack. En person som ändrar din ton. Det är snabba och precis.